Thank you very much. Tack så mycket. You may be seated, please. Varsågod och sitt. Thank you very much, Brother Ulf Ekman, for your invitation to this wonderful conference. Tack så mycket, Broder Ulf Ekman, för inbjudan till den här underbara konferensen. I do believe that God has destined us together here so that we may have explosive faith in Him. Jag tror att Gud har bestämt att vi ska vara tillsammans här så att vi kan få explosiv tro i honom. If anybody come to me and ask me a question, Joe, what is most important thing in your life? Om någon kommer till mig och frågar, Joe, vad är det viktigaste i ditt liv? Without reservation I can say that prayer is the most important thing in my life. Utan tvekan kan jag säga att bön är det viktigaste i mitt liv. Of course, the word of God is very important. Naturligtvis är Guds ord mycket viktigt. But if I don't pray, the word of God will not come alive. Men om jag inte ber så blir inte ordet levande. There's reason in my life the prayer is number one priority. Så i mitt liv så är bön den högsta prioritet. I pour out my heart to pray. Jag utgjuter mitt hjärta i bön. I'm not smart enough to teach you anything this afternoon. Jag är inte smart nog att undervisa dig någonting den här eftermiddagen. But I want to share the experience that I have had so far in Jesus Christ with you. Men jag vill dela erfarenheter jag har haft med Jesus Kristus med er. I've been in ministry for 41 years. Jag har varit i tjänst i 41 år. And all these years God has been tremendous source of blessing in my life. Och under alla år så har Gud välsignat mig oerhört mycket. And always God stressed in my life to have more prayer. Och Gud har betonat i mitt liv att be mera och be mera. And the more I prayed, the greater power of God was present in my life. Och ju mer jag har bett så, desto större kraft ifrån Gud har varit närvarande i mitt liv. The greater tragedy for the many Christians is that they don't know how to pray. Den stora tragedin för många kristna är att de inte vet hur de ska be. They feel the necessity of the regular prayer life. De känner och vet om nödvändigheten av ett regelbundet böneliv. But when they really want to pray, then they feel stymied. Men när de verkligen vill be så känner de sig strandsatta. In our Christian walk, sometimes we need emergency prayer or urgent prayer. Ibland i våra kristna liv så behöver vi nödböner i olika nödsituationer. In those cases we should have a special prayer. Och i de situationerna behöver vi ha en speciell bön. But in our daily life we need a very blessed regular prayer life. Men i vårt dagliga liv så behöver vi ha ett regelbundet välsignat böneliv. One of our sister was in emergency room in hospital. En av våra systrar var i intensivvårdsavdelning på sjukhuset. She needed a very urgent prayer. Hon behövde väldigt snabb bön. She needed more than regular prayer. Hon behövde mer än vanlig bön. But she did not know how to pray. Men hon visste inte hur hon skulle be. She was dying from brain cancer. Hon höll på att dö av hjärncancer. Doctor told her that there would be only 5% survival. Läkarna sa att det var bara 5% som överlevde. So she was at a loss as to what to do. Hon visste inte vad hon skulle göra. Tomorrow she was going to be operated. Och morgonen efter skulle hon bli opererad. But today she remembered my teaching about prayer. Men den dagen kom hon ihåg min undervisning om bön. She was blind, deaf. Hon var blind och döv. Because of the cancer. På grund av cancern. So she asked her daughter to write down the numbers of her Lord's prayer. Så hon bad sin dotter skriva ner Herrens bön. She decided to pray Lord's prayer for 1,000 times. Hon bestämde sig för att be Herrens bön 1,000 gånger. It took about 8 hours for her to pray the Lord's prayer for 1,000 times. Det tog 8 timmar för henne att be Herrens bön 1,000 gånger. When she prayed 99 times, nothing happened. När hon hade bett 99 gånger så hade ingenting hänt. But when she prayed 1,000 times the Lord's prayer, men när hon hade bett 1,000 gånger Herrens bön, suddenly the door of heaven was opened. Plötsligt öppnades himmelens dörr. Power of the Lord came upon her. Herrens kraft kom över henne.
And she was tremendously impacted by the healing power. Och den Guds helande kraft slog ner i henne. Suddenly she could see and she could hear. Plötsligt kunde hon se och höra. She shouted and jumped, saying, "I can see, I can hear." Hon ropade och hoppade och sa, "Jag kan se, jag kan se." So right away, doctors took her to the X-ray room. Så läkarna tog henne till röntgenrummet. And they thoroughly checked over her condition. Och de kollade noggrant hennes tillstånd. They could not find any vestige of cancer left in her. De kunde inte hitta någon rest av cancer i hennes kropp. She is presently very healthy. Faithfully attending our every Sunday service. Och hon är fortfarande väldigt frisk och är involverad i våra möten och vår församling. In this kind of case, she needed a very urgent prayer. I det fallet så behövde hon en nödbön, bön för en nödsituation. Last year I was having a big campaign in Hungary, Budapest. Förra året hade jag en stor kampanj i Budapest i Ungern. And I was praying, preparing an evening service. Och jag bad och förberedde mig för kvällsmötet. Suddenly the Holy Spirit spoke into my heart. Plötsligt talade den helige ande in i mitt hjärta. My son, you have been suffering from abdominal intestinal inflammation for 4 years. Min son, du har lidit av inflammation i inälvorna i 4 år. Why do you carry that sick along for 41 years? Varför har du burit den sjukdomen i 41 år? So I said, "Father, this is thorn in my flesh." Så fader, det här är törntagg i mitt kött. Thorn in your flesh? Törntagg i ditt kött. When I was serving Korean army. Och när jag tjänade i koreanska armén. I was wounded. Så blev jag sårad. And they operated on me for 8 hours. Och de opererade i 8 timmar på mig. And after that time I had a perennial inflammation of my abdominal intestine. Och sen dess så hade jag en ständig inflammation i mina inälvor. And on and off I prayed for the healing but nothing happened. Och då hade jag bett om helande men ingenting hände. But so I just accepted this sickness as thorn in my flesh. Så jag accepterade att den där sjukdomen var en törntagg i mitt kött. I always enjoy eating the raw fish. Jag har alltid tyckt om att äta rå fisk. But because of that inflammation I could never touch raw fish. Men på grund av den här inflammationen kunde jag inte röra vid rå fisk. If I would ever touch the raw fish then I would have a terrible pain. Om jag skulle äta rå fisk skulle jag få fruktansvärd smärta. So for more than 40 years I was having that sickness. Så i mer än 40 år hade jag den här sjukdomen. But still I was praying for the healing. Men jag bad för helande. And the thousands and tens of thousands of people got healed around the world. Och tusentals och tiotusentals människor runt världen blev helade. But still I was sick here. Men jag var fortfarande sjuk här. But last year in Budapest when I was praying God said no that is not thorn in your flesh. Men förra året i Budapest när jag bad så sa Herren nej det där är ingen törntagg i ditt kött. God said are you greater than the apostle Paul? Gud sa är du större än aposteln Paulus? Have you ever been to the third heaven? Har du varit till tredje himlen någon gång? Have you ever received such a many revelation as Paul did? Har du fått så många uppenbarelser som Paulus fick? God said no. Jag sa nej nej. Then this is not thorn in your flesh. This is a thorn of the devil in your flesh. Då är det här inte ett törntagg i ditt kött. Det här är ett törne från djävulen. So God said, today you must cast out the devil. Så Herren sa, idag måste du kasta ut djävulen. So I needed to have an urgent prayer. Så jag bad i en nödsituation. So I knelt down and I began to pray. Så jag knäböjde och började be. I said, Lord, jag sa, in the name of Jesus Christ, i Jesu Kristi namn. This sickness. Bota den här sjukdomen. Heal this sickness. Bota sjukdomen. Bota sjukdomen. Bota sjukdomen. Heal this sickness. Bota sjukdomen. For 1 hour I was continually repeating one simple prayer. I en timme så repeterade jag hela tiden en enkel bön. You know, many people waste a lot of time praying with a glorious word. Många människor tillbringar mycket tid och ber med fantastiskt vackra ord. There's oh wonderful God in heaven. Och säger, oh underbara Gud you i himlen. You are so merciful, so wonderful. Du är så nådefull och underbar. You are so careful for your children. Och du bryr dig så mycket om dina barn. Touch my abdominal intestine here. Rör vid mina inälvor här. You are wasting a lot of time. Du slösar bort mycket tid. Trying to find a flowery word. För att vi hittar ett blomsterrikt språk. When you read Luke's 18th chapter. Sen läser du Lukas kapitel 18. When the widow was praying
to the merciless judge. När änkan pläderade hos den orättfärdige domaren. She was not using flowery words. Hon använde inte blomsterspråk. She just said, judge for me righteously. Hon bara sa, får jag min rätt? Judge for me righteously. Döm rättvist över mig. Continually she concentrated on the subject of a prayer. Kontinuerligt så koncentrerar hon sig på ämnet bön. Also Jesus said about prayer. Och Jesus sa om bön. One man had friend in the midnight, but he had nothing to give. En man fick besök mitt i natten men hade inget att ge. So he went to the neighbor. Så han gick till sin granne. And knocked on the door. Och knackade på dörren. Borrow me a three bread so that I may feed my friend. Låna mig tre bröd så jag kan ge till min vän. But the neighbor said, no, we are already in the bed with children. Men grannen sa, nej, vi har redan lagt oss och våra barn. We can't get up and give bread. Vi kan inte stiga upp och ge bröd till dig. But this guy was standing outside of the door. Men den här mannen stod utanför dörren. And he kept on saying, och han fortsatte säga, give me bread. Ge mig give bröd. Me bread. Ge mig bröd. Give me bread. Give me bread. Give me bread. He never used a flowery word. Han använde inget blomsterspråk. Oh dear friend, you were my alumni. Åh, kära vän, vi gick i skolan tillsammans. We've been playing golf together. Vi har spelat golf tillsammans. We've been touring together. Vi har rest tillsammans. As a friend, we were together. Och vi har varit vänner I'm tillsammans. In predicament right now. Och jag är i en liten dålig situation just nu. Be merciful unto me and come out and give me a bread. Var barmhärtig mot mig och kom ut och ge mig lite no, bröd. No, he didn't say that. Nej, han sa inte så. He just kept on saying. Han bara sa, give me bread. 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 So the word came from inside. Så ordet kom från insidan. I'm not getting up because of you are my friend. Jag ställer mig inte, jag reser mig inte för att du är min vän. I'm getting up and give you the bread because you are too noisy. Jag stiger upp därför att du får så mycket oväsen. So when you have an urgent prayer need, you must concentrate on that prayer. Så när du är i en nödsituation så måste du koncentrera dig på bön. So I concentrate on my prayer. Jag koncentrerar mig på min bön. Heal me, heal me. Bota heal mig, bota mig, bota mig, bota mig, bota mig, bota mig. More than 1 hour I prayed like that. I mer än en timme bad jag så. Then I had great peace. Och jag hade stor frid. I came back home. Jag kom tillbaka hem. And I start to eat raw fish. Och jag började äta råfisk. Completely healed. Fullständigt helad. I was so foolish carrying along this sickness for 40 years. Jag var så dum att jag bar omkring den här sjukdomen i mer än 40 år. Just recently I had a very peculiar experience with God. Helt nyligen hade jag en underlig erfarenhet med Gud. Every night I was getting up from 3 to 5 times to go to bathroom. Varje kväll fick jag gå upp 3 till 5 gånger för att gå till badrummet. I needed to urinate. Jag behövde urinera. And finally I became tired. Och slutligen blev jag trött. You know, when you get up 5 times a night, you can't sleep. Du vet, när man kliver upp 5 gånger om natten så blir man trött. So one day I decided to pray through. Så en dag beslöt jag mig för att be igenom. So I said, oh God, heal me. Så jag sa, oh Gud, bota mig. Heal me. Bota mig. Urination. Bota mig från det här urinerandet. Bota mig. Bota mig. Then I fell asleep. Och så somnade jag. In the middle of night in my dream. Sen mitt i natten i min dröm. Somebody came and stood before me. Var det någon som kom och stod framför mig? But I could not see the form. Jag kunde inte se gestalten. I said, "Who are you?" Och jag sa, "Vem är du?" Yes, I'm your God. Jag är din Gud. He said, "I heard your prayer." Han sa, "Jag har hört din bön." And I brought down the gift to you. Och jag har kommit med gåva till dig. I could see the package. Jag kunde se paketet. But I could not see anything at all. Men jag kunde inte se någonting annat. Because God is spirit, I could not see God. För Gud är ande, jag kan inte se in Gud. My vision when Jesus appeared, I could see Jesus. När i en vision när Jesus uppenbarade sig så kunde jag se But Jesus. But when Father came, I couldn't see him. Men när Fadern kom kunde jag inte se honom. And he unwrapped. Och han öppnade paketet. And he said, you know, you've been going to the bathroom 3 to 5 times every evening. Och han sa, du har gått till toaletten 3 till 5 gånger varje kväll. So I have made a special kidney for you. Så jag har gjort en speciell njure för dig. And if I add that to you, then you'll be all right. Och om jag ger dig den så kommer du att klara dig bra. Then God said, unbuckle your belt. Så Gud sa, släpp upp bältet. So I unbuckled. Så jag släppte upp bältet. He put that extra kidney
like that och han stoppade in den här extra njuren rakt in i mig. And God said, now since you have extra capacity, you will be all right. Och Gud sa, nu när du har extra kapacitet så kommer det att gå bra för dig. From next day, I would only go to the bathroom once. Från igår så har jag bara gått på toaletten en gång. I was completely healed. Jag var fullständigt helad. You know, whenever I come to this kind of conference, I should go to the bathroom two or three times before I come on the platform. När jag kommer till den här sån här konferens vanligen så går jag på toaletten två tre gånger innan jag går so på plattformen. So lawyer Kim is always in charge of finding the bathroom. Så Paul Kim är alltid ute och letar efter en toalett. That's the reason today he was asking brother Ekman, where is the bathroom? Så när han kom när vi kom idag så frågade han broder Ekman, var är toaletten någonstans? Och jag skrattade. Because lawyer Kim does not know that I got healed. För han vet inte att jag har blivit helad. Now I don't need to search for the bathroom. Nu behöver jag inte leta efter toaletten längre. God is same. Gud är Jesus Christ is same yesterday, today and Jesus Kristus är densamme igår, idag och i evighet. And if we really pray in right way, you can move the hand of God. Och om vi ber på rätt sätt så kan du röra vid Guds hand. But I'm a minister, I should be full of the Holy Spirit every day. Jag är en predikant och jag borde vara full av den helige ande varje dag. Because so many people are coming to me in great need. För så många människor kommer till mig i stor nöd. And I should help them. Och jag bör hjälpa dem. But humanly speaking, I have no ability to help them. Men mänskligt talat så har jag ingen förmåga att hjälpa dem. I need to have continual flowing of the Holy Spirit. Jag måste ha ett kontinuerligt flöde av den helige ande. And to be full of Holy Spirit, to maintain the fullness of Holy Spirit, I should pray. Och för att bibehålla fullheten av den helige ande så måste jag be. Every day, at least I should pray more than one hour. Varje dag måste jag be åtminstone mer än en timme. Then, how could I continually pray? Men hur kan jag, more than one hour? Hur kan jag be kontinuerligt mer än en timme? In emergency case, I can concentrate for one or two hours and I can have a messy prayer. I en nödsituation så kan jag koncentrera mig och be mer än en timme och två timmar. But in common everyday living, I should continually maintain the fullness of Holy Spirit. Men i den vanliga dagliga vandringen så måste jag behålla fullheten av den helige ande. Then I use the wonderful prayer form. Och då använder jag en underbar böneform. Which has been helping me for these decades, som har hjälpt mig i tiotals år. This prayer enriched my life. Den här bönen berikade mitt liv. This prayer always helped me touch throne of God. Och den här bönen har alltid hjälpt mig att röra vid Guds tro. And this prayer always helped me full of the Holy Spirit. Och den här bönen har hållit mig full av den helige ande. And that is the special prayer which God revealed to me. Och det är en speciell bön som Gud uppenbarade för mig. That is tabernacle prayer. Det är tabernakelbön. I was struggling to pray. Jag reste för att be. But I was fed up with prayer. Jag försökte be, men jag var trött på att and be. And I did not know how to pray more than 30 minutes or one hour. Och jag visste inte hur jag skulle bära emot för att be mer än en halvtimme eller en timme. Then one day God showed me that I should pray according to the tabernacle. Men en dag visade Gud mig att jag borde be i enlighet med tabernaklet. In Old Testament, God gave the revelation to Moses to build the tabernacle at the Mount Sinai. I Gamla testamentet så gav Gud uppenbarelsen till Mose om att bygga tabernakel på berget Sinai. And God commanded the whole Israelite only to come to the tabernacle and worship God. Och Gud befallde hela Israel att komma till tabernaklet och tillbe Gud. And the tabernacle is very much symbolical to us. Och tabernaklet är symboliskt för oss. And when we go through the tabernacle and according to the symbol of the tabernacle, we may pray and we get tremendous blessing from the Lord. Och när vi går igenom tabernaklet som en symbol och ber enligt med det så får vi väldigt stor välsignelse av Gud. So every day when I pray in the morning, så varje dag när jag ber på morgonen, I come to the tabernacle. Så kommer jag till tabernaklet. And I enter the door of tabernacle. Och jag går in i tabernaklet. And in front me I see the brazen altar. Och framför mig så ser jag kopparbäckenet. There Israelites, they were
sacrificing animals. Israeliterna, de offrade djur. They were giving sin offering. Och de gav syndoffer. Trespass offering. Överträdelseoffer. Burnt offering. Och brännoffer. And offering of thanks. Och de offrade saker. And offering for reconciliation. Och de offrade för försoning. Always they sacrificed animal there. Och de offrade djur varje dag där. And blood was flowing continually. Och blod flöt kontinuerligt. Through that blood the Israelite was forgiven and reconciled to God. Och på grund av blodet så blev Israel förlåtna och försonade med Gud. And that is the symbol of the cross of Jesus Christ. Och det är en symbol för Jesu Kristi kors. Jesus Christ is our sin offering. Jesus Kristus är vårt syndoffer. And the trespass offering. Och offret för våra överträdelser. Burnt offering. Vårt brännoffer. And the thanks offering. Och alla andra offer. And offering of reconciliation. Och försoningsoffer. He fulfilled all of those offerings in his own body. Han fullbordade alla de offren i sin kropp. So when I come to Jesus, så när jag kommer till Jesus, I look to the cross. Så ser jag på korset. As my Jesus, min Jesus, you died in my place on the cross. Du dog i mitt ställe på korset. And your flesh was torn and you shed your blood. Och din kropp blev sönderbruten och du utgöt ditt blod. And the number one, through your blood I am forgiven. And I've become righteous. Och det främsta genom ditt blod så är jag förlåten och jag har blivit gjord rättfärdig. Through my own good deed I could never make me clean and righteous. Genom mina egna goda gärningar kunde jag aldrig göra mig ren och rättfärdig. I'm like a coal, black coal, you know, burning. Jag är som ett svart hål. I can wash coal continually, but still it is black. Och jag kan tvätta kolet hela tiden, men Jesus, det är fortfarande svart. Coal will never become diamond by washing. Och det, kolet blir aldrig en diamant genom att tvätta det. I was as black as coal. Jag var så svart som kol. But when I came to you, men när jag kom till dig, you Jesus, washed me clean. Så tvättade du mig. You made me a diamond. Och du gjorde mig till en diamant. I'm forgiven, righteous person. Jag är en förlåten och rättfärdig through person. Your blood. Genom ditt blod. So I worship you. Så jag tillber dig. I worship the blood. Jag tillber blodet. Jag tackar dig för blodet. And I say, number two, Jesus, och jag säger för through andra, your sacrifice, Jesus, you destroyed the world and the Satan. On the cross. Du förgjorde världen och Satan på korset. Before I come to you, innan jag kommer till dig, I was full of the world. När jag kom till dig så var jag full av världen. I was full of Satan. Jag var full av Satan. But when you come, men när du kom, you pushed out the world. Så drev du ut världen. You drove out Satan. Du drev ut Satan ur mitt liv. And you made me clean. Och du gjorde mig ren. And you put the kingdom of God into my heart. Och du la Guds rike inom mig. And you put your Holy Spirit in me. Och du la din helige ande so i mig. So now I am in the kingdom of God. Så nu är jag i Guds rike. Now I am living in the Holy Spirit. Nu lever jag i den helige ande. It's all because your sacrifice. Och allt är beroende av ditt offer. It's all because your blood. På grund av ditt blod. So I worship you. Så jag tillber dig. I thank the blood. Jag tackar dig. I praise för blodet. The blood. Jag prisar blodet. Number three. Jesus, when I come to you. Jesus, när jag kommer till dig. Through your blood. Genom ditt blod. You healed all of my sickness and diseases. Så botade du alla mina sjukdomar. Once I was dying from terminal tuberculosis. En gång så höll jag på att dö av TBC. But by your blood. Men genom ditt blod. You healed me. Så helade du mig. You took my infirmities. Du tog mina sjukdomar. And you carried away my sickness. Och du bar bort mina sjukdomar. So through your blood. Så genom ditt blod. I'm free from the sickness and diseases. Fri från sjukdomar. I'm free from the infirmity. Jag är fri från svagheter. Not only that, you took all of my sorrow on the cross. Du tog inte bara all min sorg på korset. And you put joy into my heart. Du la också glädje i mitt hjärta. And I can have vitality every day because of joy. Och jag kan ha vitalitet varje dag på grund av glädje. You know, I always ask God to give me joy. Jag ber alltid Gud att ge mig glädje. When I feel the joy. När jag känner glädjen. I have all the vitality in my life. Så har jag all vitalitet och kraft i mitt so liv. So before I go out to preach. Så innan jag går ut för att predika. I say, oh God, give me joy. Så säger jag, Gud, ge mig glädje. Jesus redeemed me from the sorrow. Jesus har försonat mig, återlöst mig so från sorg. Put your joy in my heart. Så lägg din glädje i mitt hjärta. So that I may be full of the vitality. Så att jag kan vara full av vitalitet. So I say, oh God, through the blood, give me the joy. Så jag säger, Gud, genom blodet, ge mig thank glädje. Thank you, Jesus, you are supplying the joy.
joy so that I may live powerfully throughout today. Tack Jesus för att du ger mig glädje så att jag kan leva i kraft genom den här dagen. And then number four, I say, dear Jesus. Och nummer fyra så säger jag, kära Jesus. You took my curse, you took my poverty on the cross. Du tog min förbannelse, min fattigdom på korset. Because Bible says, you know the the grace of Jesus Christ, that he was rich but he became poor for you so that you may be rich in Jesus Christ. För Bibeln säger att Jesus som var rik blev fattig för vår skull för att vi skulle kunna bli rika. On the cross you took all my poverty. På korset tog du all min fattigdom. All my failure. Alla mina misslyckanden. And you also redeemed me from the curse. Och du återlöste mig från förbannelsen. Because Bible says Christ has redeemed us from the curse of the law. För Bibeln säger att Kristus har friköpt oss från lagens förbannelse. So there I worship Jesus. Så jag tillber dig Jesus. Jesus, I'm free from the curse. Jesus, jag är fri från förbannelsen. I'm prosperous in you. Jag har välstånd i dig. I'm free from the poverty. Jag är fri från fattigdom. I'm blessed with your blessing. Jag är välsignad med dina välsignelser. So I'm no more going to be under the curse. Så ingenting i mig är under förbannelsen. I'm no more going to suffer the poverty. Jag kommer inte längre att lida under fattigdom. Because you are my resource. Därför att du är min resurs. Oh, I depend upon your blood. Och jag är beroende av ditt blod. The number five. Nummer fem. I said, dear Jesus, you died for my death. Jesus, du dog min död. And you destroyed my death on the cross. Och du förgjorde min död på korset. And you overcome the death and hell. Och du besegrade döden och dödsriket. And you resurrected for me. Och du uppstod för mig. And through you I'm free from the death and the hell. Och genom dig, på grund av dig, är jag fri från döden och dödsriket. I have resurrection through you. Jag har uppståndelse genom dig. I have eternal kingdom of God through you. Jag har Guds eviga rike genom dig. I say, dear Jesus, through your blood I'm a new creature. Och jag säger, kära Jesus, genom dig så är jag en ny skapelse. All the things have passed away. Allt det gamla är förgånget. All things has become new. Och allt har blivit nytt. Through your blood. Genom ditt blod. I'm a new person. Är jag en ny person. I'm a new person. Jag är en ny person. I say, I'm a new person. Jag säger, jag är en ny person. Jag är mer än en övervinnare i dig. Oh, I worship you. Och jag tillber dig. Oh, Jesus, I worship you, Jesus, on the cross. Jag tillber dig på korset. So I spent a lot of time. Så jag tillbringar mycket tid. Worshiping and praising the blood of Jesus Christ. Med att tillbe och prisa Jesu blod. And I continually meditate the new person which was given by Jesus Christ. Och jag mediterar över den nya människan, nya skapelsen som jag har blivit given genom so Jesus. So many people are living in the old person even after having become a Christian. Så många människor lever i deras gamla människa efter att de har blivit frälsta. Old person is under the dominion of the devil. Och de lever under djävulens herravälde. But when you become a new person, men när du blir en ny skapelse, you are more than conqueror. Så du är mer än en övervinnare. You are kingly priest. Du är en kung och en präst. You are conqueror. Du är en övervinnare. You can lead a victorious life. Och du kan leva ett segerrikt liv. There's reason I worship the blood of Jesus Christ. Och därför tillber jag Jesu Kristi blod. This is not religion. Det här är ingen religion. This is heavenly reality. Det här är verklighet. You are really transferred from the kingdom of darkness to the kingdom of Son of God. För du har verkligen blivit överförd från dödens välde till Guds älskade sons rike. In you there is kingdom of God. Och i dig finns Guds rike. You are mini kingdom of God. Du är ett mini rike, Guds Because rike. You are king is Jesus. Därför att din kung är Jesus. Jesus is ruling over your life. Jesus regerar över you ditt liv. You are his nation. Du är hans nation. So individually you are mini kingdom of God. Så individuellt så är vi Guds mini rike. After this service when you go home. Och när du går hem efter den här konferensen. Say to yourself. Säg till dig själv. Mini kingdom of God is going home. Guds mini rike ska gå hem nu. When you eat, när du äter, say to you, säg till dig själv, mini kingdom of God is eating. Guds mini rike äter nu. Because you are really kingdom of God. För du är verkligen Guds rike. You are no more under the dominion of the Satan. Du är inte längre under Satans herravälde. You are free. Du är fri. You are forgiven, righteous person. Du är förlåten och en rättfärdig you människa. You have the kingdom and you have the Holy Spirit. Du har Guds rike och den helige ande. You have been redeemed from sickness, disease and sorrow. Du har blivit friköpt från sjukdom, fattigdom you och sorg. You have been freed from the dominion of the curse and the poverty. Du har blivit befriad från förbannelsen och rikedomens herravälde. And you have overcome the death and the hell through Jesus Christ. Och du har besegrat döden och dödsriket genom Jesus Kristus. You are Jesus kind of person. Du är en Jesus person. You are no more the children of old Adam. Du är inte längre ett barn av gamla Adam. You are new race in Christianity. Du är en ny ras i kristendomen.
And when we all know this, och när du vet det, and then revolutionary miracles are going to happen. Så kommer revolutionerande mirakler att hända. This reason I always worship Jesus in this sense under the cross. Därför tillber jag alltid Jesus på det här sättet under korset. After worshiping Jesus enough there, efter att jag har tillbett Jesus then där, when I move forward, så går jag framåt. There I see the laver, the water basin. Då ser jag vattenbäckenet. Priests should come there and wash their face, hand and feet to sanctify themselves before they enter the holy place. Prästerna gick dit och tvättade sitt ansikte och sina händer för att rena sig innan de tjänade Gud. This laver was beaten into the big basin, and the material was brazen mirror. Och det här bäckenet hade hamrats ut, och det var gjort av koppar. Moses gathered together the mirror from the lady among the Israelites. Moses samlade ihop juveler från damerna i Israel. Those days they were using the bronze as a mirror. Och speglar, därför man använde brons till spegel. And they beat the bronze mirror into this water basin. Och de hamrade ut det här bronset till det här bäckenet. So when priests were standing before the water basin, så när prästerna stod framför vattenbäckenet, they could see themselves reflected through that water laver. Så kunde de se spegelbilden av sig själva i det här vattnet. So spirit speaking, when I come there, I sanctify myself. Så andligt talat, när jag kommer dit så helgar jag mig själv. I come there. Jag kommer dit. And I reflect myself through the mirror of Ten Commandments. Och jag ser mig själv genom spegeln av de 10 budorden. When you don't know the law of God, när du inte känner Guds lag, then you can't see your sin. Så kan du inte se din synd. Before we have the law, innan vi hade lagen, sin has been hidden in our life. Så synden varit dold i våra liv. We could not recognize sin. Vi kunde inte känna igen synden. But when law comes, men lagen kommer, then sin is exposed. Och då avslöjas synden. In Korea, now more and more young generation, they are living together without marriage. I den unga generationen så lever, bor man tillsammans utan att vara gifta. And when I warn them, och jag varnar dem, this is we are different generation than you. Och de säger, vi är en annan generation. This is not sin. Det här är inte synd. Then I open my Bible. Och så öppnar jag min bibel. And I say, this is sin according to the Bible. Och jag säger, det här är synd enligt Bibeln. This is God's law. Det här är Guds lag. Then they begin to see that they are living in sinful life. Och då börjar de se att de lever ett syndigt liv. God helped me to start 40 churches in Japan. Gud hjälpte mig att starta 40 församlingar i Japan. But great difficulty in Japan is to convince people that people are sinners. Men en stor svårighet i Japan att övertyga människor att de är syndare. Because they don't accept Ten Commandments. Därför att de har inte de 10 budorden. So when I say that repent. Så när jag säger omvänd er. Why should we repent? We have no sin. Så säger de, varför ska vi omvända oss? Vi har ingen synd. I say you are born sinner. Ja, men ni är födda syndare. They say you are crazy. De säger du är tokig. We are not born sinners. Vi är inte födda syndare. We haven't committed any sin. Vi har inte begått någon synd. Because they have no law. Därför att de har ingen lag. They do not know if they were sinner or not. De vet inte om de är syndare eller inte. So in Japan, first we should teach them the law of God. Så i Japan måste vi först undervisa om Guds lag. So that they may reflect themselves according to the law of God. Så att de kan spegla sig själva i Guds lag. When you don't have glass. När du inte har, you don't know if you have smear on your face or not. En spegel, tittar i spegeln, så vet du inte om du är smutsig i ansiktet eller inte. But when you have glass, men om du har en spegel, look through the glass, och du tittar i spegeln, oh, I have smear, I should wash. Oh, jag måste tvätta mig, jag är smutsig. So we need Ten Commandments. Så vi behöver de 10 budorden. We are not saved by the keeping the Ten Commandments. Vi säger inte att genom att hålla de 10 budorden. We are saved by faith in Jesus Christ. Vi blir inte frälsta, utan vi är frälsta genom tron på But Jesus Kristus. Ten Commandments shows us that if we have sin in our life or not. Men de 10 budorden visar oss om vi har synd i våra liv eller inte. So when I come to the water laver, så när jag kommer till det här vattenbäckenet, I reflect myself through Ten Commandments every day. Så speglar jag mig själv varje dag i de 10 budorden. Do not have another sin, another God. Jag tjänar inte någon annan gud. God, if do I have another God? Gud, har jag någon annan gud? In Korea, when we become Christian, we don't serve another God. I Korea, när vi blir kristna, så tjänar vi ingen annan gud. But the situation is different in Japan. Men situationen är annan i Japan. When I
visit Japanese Christian. När jag besöker japanska kristna. When I walk into the yard. När jag kommer in på gården. I could see Buddhistic pagoda there. Så finns det buddhistiska tempel där. And when I walk into the living room. När jag går in i rummet. There's Shinto shrine. Så finns det Shinto skrin. And when I enter into the bedroom. När jag går in i sovrummet. There's Bible. Så finns Bibeln där. I said, how come that you have three gods? Och jag säger, hur kommer det sig att du har tre gudar? Most of them say, what's wrong? Och för det mesta säger de, vad är det som är fel? This is fel? United God. Det är en och samma gud. Buddha, Shinto, Jesus, they are all God. Det är en gud. So this is like United Nations. Så det är som Förenta Nationerna. They all help together. De hjälps åt tillsammans. It's a headache, son. Man får huvudvärk av det. So I say, God's command is, do not let any other God stay together. Men Guds befallning säger, ha inga andra gudar jämte mig. And I should teach them. Och jag undervisar det. I myself say, do I have another God than our Yahweh God? Så jag säger, har jag någon annan Gud? No. Nej. Oh, I'm praise God. Oh, prisad var det. Do not bow down to the idol. Och böj dig inte ner för avgudar. Oh, I don't bow down to the idol. Nej, jag böjer mig inte för avgudar. But Bible says if I have covetousness, that is idol worshiping. Men Bibeln säger att om jag har girighet, så är det avgudadyrkan. So if I have covetousness, I confess all of the covetousness. Så om jag har girighet, så bekänner jag all girighet som synd. Then also Bible says, do not treat God's name promiscuously. Och Bibeln säger också att vi ska inte leva lösaktigt. Many people use God's name in joke. Och många människor använder Guds namn. So I confess. I confess all of those things. Så jag bekänner alla såna synder. And God says to keep the Sabbath day holy. Och Bibeln säger att vi ska hålla sabbaten helig. We are keeping the Sunday as our Sabbath day. Vi håller söndagen som vår sabbatsdag. So I always ask me question, do you keep Sunday holy? Så jag frågar alltid kristna, håller du sabbaten helig? Then it goes on that respect your parent. Och så fortsätter att vi ska respektera våra föräldrar. Nowadays young generation, they don't respect their parent. Den unga generationen idag respekterar inte sina they föräldrar. They don't even supply need of their parent. De förser inte sina föräldrar med vad de behöver. And that's terrible. Och det är förskräckligt. So I ask question. Så jag ställer frågan. Do I respect my parents? Respekterar jag mina föräldrar? Do I complain about our parents? Klagar jag över mina föräldrar? And I search my heart. Och jag söker mitt hjärta. And I confess my sin. Och jag bekänner min synd. And also do not kill. Och det står att vi ska inte döda. And Bible says hatred is also kind of killing. Bibeln säger också att hata är en form av att döda. So in that part I really confess a lot of my hatred. Och då bekänner jag mycket av mitt hat. I have 1,100 elders. Jag har 1,100 äldste. And 50,000 deacons. Och 50,000 diakoner. And many times they cause a lot of headache to me. Och många gånger orsakar de mycket huvudvärk för mig. And many times I hate them. Och många gånger hatar jag dem. So every day I should confess my sin. Så varje dag måste jag bekänna min synd. Then also Bible says, do not commit adultery. Bibeln säger också, begå inte äktenskapsbrott. And I look into my heart. Och jag ser in i mitt hjärta. Do I commit adultery even in my mind? Begår jag äktenskapsbrott i mitt sinne? Mr. Carter, the ex-president of the United States of America, when the newsman asked him, have you ever committed adultery? Mr. Carter, som var president i USA, när journalisterna frågade honom, begår du någonsin äktenskapsbrott eller har du begått äktenskapsbrott? He said, I have not committed physical adultery, but I have committed a lot of the mental adultery. Han sa, jag har inte begått fysiskt äktenskapsbrott, men många gånger i mitt sinne. And that's the reason I respect him. He was an honest person. Och jag respekterar honom därför att han var ärlig. Because through the course of our life, mentally, we are committing a lot of mental adultery. För genom livet i våra sinnen så begår vi mentala äktenskapsbrott. And so constantly I confess that sin. Så kontinuerligt så bekänner jag den synden. Then Bible says to not steal. Och Bibeln säger stjäl inte. And I'm searching my heart if I steal tithe from the Lord. Och jag ransakar mitt hjärta om jag stjäl tionde från Herren. Very easily we steal tithe from the Lord. Det är väldigt lätt gjort att vi stjäl tionde från Herren. And I search my heart if I steal anything from my church. Och jag ransakar mitt hjärta och frågar om jag stjäl någonting från min församling. Then I confess all of those sins. Och då bekänner jag det.
And Bible says, do not become a false witness about your neighbor. Och Bibeln säger att vi ska inte vittna falskt om vår granne. That is great sin in my life. Det är en stor synd i mitt liv. Because when even ministers gather together, right away they begin to criticize some other ministers. För ofta när predikanter samlas tillsammans så börjar man kritisera andra predikanter. One winter it was very cold. En vinter var det väldigt kallt. And I was lecturing at seminary. Och jag undervisade på ett seminarium. And I went into the office. Och jag gick in på kontoret. There was a fireplace. Det var fast en eldstad. And we warming ourselves. Och vi värmde oss själva. So I said, oh, have you ever listened some scandal about that minister? Så jag frågar någon av de andra, har du hört den här skandalen om den här predikanten? One of my fellow professor right away stood up and began to move out. Och en annan av lärarna ställde sig upp och gick ut därifrån. I said, why do you move out? I'm talking to you. You don't listen to me. Och så sa och jag sa, varför går du? Jag talar till dig. Lyssnar du inte said, på mig? He said, sorry. Och han sa, jag är ledsen. When I listen, I can't stand but going there and tell the story to that person. När jag hör det här så kan jag inte hjälpa att jag måste gå och berätta den här historien. I can't keep my mouth shut. Jag kan inte hålla min mun stängd. I should spread the rumor. Jag sprider ryktet. So the best way for me is not to listen, so I'm moving out. Så bästa sättet för mig är att inte höra det, så jag går ut härifrån. And that shocked me. Och det chockade mig. I said, oh God. Och jag sa, oh Gud. I've committed a bad sin. Jag har begått en svår synd. So I'm always confessing because I'm always falling into the sin so easily. Så jag bekänner alltid den synden för jag faller i den så lätt. And also Bibles do not covet your neighbor. Och Bibeln säger också ha inte begär efter det din granne har. When I was a young man. När jag var en ung man. I was very covetous. Så var jag väldigt girig. When ministers began to have great success, I was covetous. I was criticizing. När andra predikanter hade framgång så blev jag girig efter framgång och jag kritiserade dem. But in that sense, I'm no more covetous. Men på det sättet är jag inte girig längre. Because I can't find any pastor who has a bigger church than därför I have. Därför jag kan inte hitta någon pastor som har en större församling än vad jag har. So every morning when I pray, I stand before the water laver and I search myself according to the Ten Commandments. Så varje morgon när jag ber så står jag inför vattenbäckenet och jag speglar mig själv i budorden. Then I say, oh God, make me righteous. Och jag säger, Gud, gör mig rättfärdig. Make me honest. Gör mig ärlig. Help me not to tell a lie. Hjälp mig att inte säga en lögn. God, help me to surrender myself 100% to you. Gud, hjälp mig att överlåta mig själv till 100% till dig. And oh God, help me to live a holy life. Och Gud, hjälp mig att leva ett heligt liv. Help me and deliver me from covetousness. Hjälp mig och befria mig från girighet. Help me to love and to forgive. Hjälp mig att älska och förlåta. Help me to be humble and meek. Hjälp mig att vara ödmjuk och saktmodig. Then I claim the blood of Jesus Christ again. Sen gör jag anspråk igen på Jesu blod. Then I move and enter into the holy place. Och så går jag in i det heliga. And on the left side there is a golden candle. Och på vänstra sidan så finns den gyllene ljusstaken. And that gives a light in the holy place, in the holy of holy. Och den ger ljus på den heliga platsen och i det allra heligaste. And that is the symbol of the Holy Spirit. Och det är en symbol för den heliga ande. Because that candle has seven branches. För ljusstaken har sju armar. So the Holy Spirit is a seven ministry. Så den heliga ande har en sjufaldig tjänst. So when I stand before that candle. Så när jag står inför ljusstaken. In my imagination I see the Holy Spirit. Så ser jag i min föreställning den heliga ande. And I say, dear Holy Spirit. Och jag säger, kära heliga ande. I recognize you. Jag erkänner dig. I welcome you. Jag välkomnar dig. I depend you. Jag är beroende av dig. I adore you. Jag beundrar dig. Let's go today with me together. Den här dagen ska vi gå tillsammans. Many ministers they fail in their ministry because they do not have the working together with the Holy Spirit. Många predikanter misslyckas i sitt arbete därför att de samarbetar inte med den heliga ande. During the Old Testament, the Godfather came forefront and spoke through the prophet. I det gamla testamentet så kom fadern i förgrunden och talade genom profeterna. Then 2000 years ago Jesus Christ came forefront. Sen för 2000 år sedan så kom Jesus i förgrunden. Time of the Son of God. Och det var Guds sons tid. But when Jesus Christ
died and resurrected and ascended to heaven. Men när Jesus dog och uppstod och for upp till himlen. He said, "I will send the Holy Spirit." Så sa han, jag ska sända den helige ande. So the Holy Spirit is now in forefront and do all the ministry of kingdom of God. Så den helige ande är nu i förgrunden och han gör Guds rikes tjänst. So if you don't have right kind of relationship with the Holy Spirit, then you are powerless. Så om du inte har ett rätt förhållande med den helige ande, så är du kraftlös. I always feel that I'm nothing and nobody. Jag känner alltid att jag är ingenting och ingen. So when I surrender myself completely to the Holy Spirit. Och när jag överlåter mig själv helt till den helige ande. He gives me the heavenly revelation. He gives me the heavenly wisdom and everything. Så ger han mig himmelsk uppenbarelse och visdom och allting. Brothers and sisters, I am very poorly educated person. Bröder och systrar, jag är en väldigt dåligt utbildad person. Because I was born during Japanese occupation. För jag föddes under den japanska ockupationen. And we was objectively poor. Och vi var väldigt fattiga. And then when I was going to the high school. Och när jag gick på skolan, i skolan. Korean war broke out. Så bröt det Koreakriget ut. Then I was struck down with terminal tuberculosis. Och jag blev slagen av TBC. And that was end of my education. Och det var slutet på min utbildning. So I actually received 1 year high school education. That was all. Så jag har gått 1 år på gymnasiet. Det är allt. Then I went to the Bible college. Och sen har jag gått på bibelskolan. So always I feel the inferiority complex deeply in my heart. Så jag har alltid känt ett mindervärdeskomplex djupt i mitt hjärta. I've been always feeling that I was mentally unfit to become a minister. Jag har alltid känt att jag var mentalt inte mentalt skickad att bli gudstjänare. And also my education is so as a little that my knowledge is very shallow. Så och min utbildning är så liten så att min kunskap är smal. So there's reason I can't depend upon myself. Så jag kan absolut inte vara beroende av mig själv. I should absolutely depend upon the Holy Spirit. Jag måste vara helt beroende av den helige ande. And so the Holy Spirit has become a tremendous resource of my life. Så den helige ande har blivit en oerhörd resurs i mitt liv. What I have accomplished right now is all by the Holy Spirit. Vad jag har åstadkommit är helt och hållet genom den helige ande. In my church I have more professors than any other church, more scientists than any other church. I min församling har jag fler professorer och vetenskapsmän än i någon annan But församling. They are not coming to church to hear me. Men de kommer inte bara för att höra mig. They are coming to my church to hear the Holy Spirit who speaks through me. De kommer till min församling för att höra den helige ande som talar genom mig. So even today before I come out here. Så även idag om jag kommer ut hit. About 3 hours I was praying. Innan jag kom hit så i 3 timmar bad jag. God, you know my education. Gud, du vet om min utbildning. I have nothing to say. Jag har inget att säga. I'm ignorant person. Jag är en okunnig person. But you have helped me for 41 years. Men du har hjälpt mig i 41 år. The Holy Spirit. Den helige ande. And I depend upon the Holy Spirit. Och jag är beroende av den helige ande. And even before I come out here I said, "Dear Holy Spirit, let's go." Och även nu innan jag kom hit så sa jag, helige ande, låt oss gå. And the Holy Spirit has been my senior partner through these 41 years. Och den helige ande har varit min senior partner, förbundspartner, you know, Holy under de här Spirit åren. Is spirit of wisdom. Och den helige ande ger visdom. Spirit, han är visdomens ande. Spirit of understanding. Och kunskapens ande. Spirit of the counseling. Och han är rådsande. And also spirit of the knowledge. Han är kunskapens ande. And spirit of power. Och kraftens ande. Spirit of holiness. Och helighetens ande. And spirit of the fear of God. Och Guds fruktans ande. So when you have the Holy Spirit. Så när du har den helige ande. He supplies tremendous heavenly knowledge to you. Så ger han oerhörd hjälp och kunskap till dig. Humanly speaking, mänskligt talat, I'm not wise. Är jag inte vis? But the Holy Spirit is source of my wisdom. Men den helige ande är min visdomskälla. He is source of my knowledge. Han är källan till min kunskap. He is source of my understanding. Han är källan till min förståelse. He is source of my counseling. Han är källan till de råd jag source ger. Source of my power. Han är källan till min kraft. Source of the fear of God. Han är källan till Guds fruktan. Source of sanctification. Han är källan till helgelse. I've been depending upon this Holy Spirit for 41 years. Jag har varit beroende av den helige ande i 41 år. And in the future I'm going to depend upon the Holy Spirit every second. Och i framtiden kommer jag vara beroende av den helige ande varje sekund. The Holy Spirit is not a theological
vocabulary. Den helige ande är inte teologiskt vokabulär. He is a real person. Han är en verklig person. He has knowledge. Han har kunskap. He has the emotion. Han har känslor. He has the willpower. Han har viljekraft. He is a person like you. Han är en person som du. For such a long time the Holy Spirit has been neglected in the church. För så lång tid så har man negligerat den helige ande i församlingen. In the place of Holy Spirit they put the committee. Och i den helige andes plats har man satt en kommitté. In the place of Holy Spirit they put the education. Och istället för den helige ande har man utbildning. And the Holy Spirit has been put out of church. Och den helige ande har knuffats ut ur this församlingen. Reason the church has been having a beautiful building. Och det är därför församlingen har wonderful haft en vacker byggnad och but program. As dead as men cemetery. Den har varit död som en kyrkogård. Only the Holy Spirit bring the living life of God and grace of Jesus Christ to us. Bara den helige ande kan ge Guds liv och Jesu Kristi nåd till oss. The trouble with the Pentecostal churches. Problemet med pingstkyrkorna. They are stressing upon the experience. Är att de betonar upplevelsen. And they don't stress upon the personality of the Holy Spirit. Och de betonar inte personen den helige ande. The Holy Spirit is a solemn person. Den helige ande är en person. When you have the Holy Spirit, när du har den helige ande, you have the old experience. Så har du alla upplevelser. When I have counseling with a prospective the marrying woman, när jag har själavård med en kvinna som ska gifta sig, I say don't marry because the man has the money and the position and fame and name. Så säger jag, gift dig inte med den här mannen bara för att han har pengar eller position eller ett namn. Then you will fail. Då kommer du att misslyckas. The money can leave. Pengarna kan försvinna. Fame would leave. Berömmelse kan försvinna. But when you have that man, when you love that man. Men när du älskar den här mannen. When that man enter into your life. När den här mannen kommer in i ditt liv. Money follows with him together. Så följer man pengar med honom. Follows together. Namn och berömmelse följer med. Do not seek experience. Sök inte upplevelse. Seek the person, Holy Spirit. Sök personen den helige ande. When Holy Spirit comes. När den helige ande kommer. He brings all the gift. Så har han med sig alla gåvor. He brings all the fruit. Han har med sig all frukt. So you need to have a deep fellowship with the Holy Spirit every day. Du behöver ha en djup relation och gemenskap med den helige ande varje dag. He is a really living person. Han är en verklig levande person. And so when I come and stand before the seven-branched golden candle, så jag kommer och står inför den sjuarmade ljusstaken. In my imagination I see Holy Spirit. I min föreställning ser jag den helige ande. I see Holy Spirit. Jag säger käre helige ande. I recognize you. Jag erkänner dig. I welcome you. Jag välkomnar dig. I depend upon you. Jag är beroende av dig. I adore you. Jag beundrar dig. In 1964, I had 3,000 members. Hade jag 3,000 medlemmar. Then my church would not move forward. Och min församling gick inte framåt. I pushed and pulled and I did everything that church was told. Jag drog och sköt på och gjorde allt jag hade lärt mig att göra. So after having the early morning prayer meeting. Så efter ett bönemöte tidigt på morgonen. It was very cold. Så var det väldigt kallt. I was left alone on the corner of the church. Och jag var ensam i hörnet i kyrkan. And I was praying. Och jag bad. Oh God. Oh Gud. Please help me to push out this stone. Var snäll och hjälp mig att knuffa bort help den här stenen. Help me to break open this the stalled move of God. Hjälp mig att bryta loss från det här stilla ståendet i församlingen. Then I fell into sleep. Och så somnade jag. Deep sleep. Djup sömn. Then in my sleep I was in the presence of God. Och i min sömn var jag i Guds närvaro. And God said, my son. Och Gud sa, min son. Why are you here? Varför är du här? Oh God, give me the revival. Och Gud, ge mig väckelse. I have only 3,000 people. Jag har bara 3,000 människor. But the Yenna Presbyterian Church is 6,000. Men presbyterianska kyrkan där har 6,000. By all means, I should go beyond the 6,000. Jag borde åtminstone gå förbi 6,000. Because they don't have the Holy Spirit. För de har inte den helige ande. But we have the experience of the baptism of the Holy Spirit. Men vi har upplevt dopet i den helige ande. Oh, give me more than 6,000. Och Gud, ge mig fler än 6,000. Then the voice said, och då sa hans röst, answer to my question. Besvara min fråga. Suppose Israelites had gone out in the wilderness to catch quail with bare hand, how many quail do you think they might have caught? Om Israels barn hade gått ut i öknen för att fånga vaktlar med händerna, hur många tror du de hade fångat? I said in the wilderness there wouldn't be many quails. Ja, i öknen så hade de inte hittat många vaktlar.
And how could people catch quail with bare hands? Och hur kan människor fånga vacklar med händerna? I think, Father, they would have caught a very few. Jag tror, Fader, att de hade fångat väldigt få. And many people would have a sunstroke. Och många skulle bli kvävda av sanden. Then when I skulle få solsträng. When I sent my wind, how many quail did they catch? Och när jag sände min vind, hur många vacklar fångar de då? Oh, the quail were falling like dust upon their camp. Och de föll som sandkorn över lägret. Don't you think that I can do the same thing for you? Tror inte jag kan göra samma sak för dig? You are running all over the city to catch soul. Du springer över hela stan för att fånga själar. But you are almost exhaust yourself to death. Och du är nästan utmattad till döds. You are not seeking the Holy Spirit. Du söker inte den helige ande. If the wind of the Holy Spirit blows. Om den helige andes vind blåser. Sinners will fall like dust. Så kommer your church. Syndare att komma som sandkorn in i so din församling. I chuckled and I laughed. Father. Så jag sa, Fader. I have everything about Holy Spirit. Jag vet allt om den helige ande. I'm born again. Jag är född på nytt. Indwelt by the Holy Spirit. Jag är fylld av den helige ande. I've received the baptism of Holy Spirit. Jag har blivit döpt i den helige ande. And I speak in other tongues. Och jag talar med andra tungor. What Holy Spirit do I need to have more? Vad av den helige ande behöver jag ha mer? Then the like a thunder the voice came. Oska så kom rösten. That is your trouble. Det är ditt problem. The Holy Spirit is not something to be used. Den helige ande är ingenting man använder. The Holy Spirit is awesome person. Den helige ande är en person. You have neglected him. Du har negligerat honom. You have not respected him. Du har inte respekterat honom. You just took him as experience. Du tog hans upplevelse. I woke up. Och jag vaknade. It was a dream. Det var en dröm. I was sweating. Och jag svettade. I was shaken up. Jag skakade. Then second Corinthians chapter 13 verse 13 came to my mind. Och andra Korinthierbrevet 13 och 13 kom i mitt sinne. May the love of God and grace of Jesus Christ and communion of Holy Spirit be with you all. Må Guds kärlek och Herren Jesu Kristi nåd och den helige andes gemenskap vara med er alla. And the voice said, have the communion with the Holy Spirit. Och rösten sa, du måste ha gemenskap med den helige ande. So I said, what is communion? Så jag sa, vad är gemenskap? Fellowship. Gemenskap. Partnership. Att vara partners. And I said, dear Holy Spirit, kära helige ande, forgive my sin. Förlåt min synd. I treat you as an enemy thing. Jag behandlar dig som en sak. I've not accepted you as a person. Jag har inte accepterat dig som en person. And you have been neglected. Och jag har negligerat dig. You have never been welcome in my life every day. Du har inte varit välkommen i mitt liv varje dag. I have grieved you. Jag har bedrövat dig. If I had grieved you if I ever grieved my wife as I have grieved you. Om jag någonsin skulle bedröva min fru så som jag har bedrövat dig. My wife would have left me long time ago. Så hade min fru lämnat mig för länge sedan. So from today, så från idag, I welcome you. Så välkomnar jag dig. I recognize you. Jag erkänner dig. I worship you. Jag tillber dig. I thank you. Jag tackar dig. Since that time until now, sen den dagen. Every day, varje dag, I say to the Holy Spirit, säger jag till den helige ande, dear Holy Spirit, kära helige ande, I recognize you. Jag erkänner dig. I welcome you. Jag välkomnar dig. I adore you. Jag beundrar dig. I love you. Jag älskar dig. Before I go out to preach every Sunday. Innan jag går ut och predikar varje söndag, säger jag, kära helige ande, låt oss gå. Let's go. Låt oss gå. I've been living together with the Holy Spirit in tremendous fellowship. Jag har levt tillsammans med den helige ande i fantastisk gemenskap. And I've been living in participation with the Holy Spirit. Och jag har tagit del av den helige ande. And the Holy Spirit manifests his glory through my life. Och den helige ande har manifesterat sin härlighet when genom mitt liv. To do that, när jag började göra det, suddenly the barrier was broken. Plötsligt så bröts barriären. Church began to grow. Församlingen började växa. From 3,000 to 6,000. Från 3,000 till 6,000. Then 10,000. 10,000. 30,000. 40,000. 50,000. 100,000. 100,000. 200,000. 200,000. 300,000. 300,000. Half a million. En halv miljon. Now 700,000. Nu 700,000. And
I think we can grow further than 700,000 if we would ever have space to put people in. Och jag tror att vi kan växa över 700,000 om vi bara har plats att rymma folket. But absolutely we have no place to put people in. Men vi har inte mer plats att we få have in folket. Satellite church all over the city. Vi har satellitförsamlingar över hela stan. And we are having service simultaneously through the satellite. Och vi sänder våra gudstjänster live hela tiden. All the satellite churches are full of the people. Och alla satellitkyrkorna är fulla med människor. This is the work of the Holy Spirit. Det här är den helige andes verk. Sinners began to fall like dust upon our camp. Syndarna började falla som sandkorn över vår församling. If church in the world right now really recognized the Holy Spirit as a person. Om församlingen i världen idag verkligen erkände den helige ande som en person. If ministers start to have real deep fellowship with the Holy Spirit. Om hans tjänare hade djup gemenskap med den helige ande. Be changed. Så kommer världen att bli förvandlad. You can't change this world by a human ingenuity. Du kan inte förändra världen genom mänsklig förmåga. Only when the power of God come. Bara när Guds kraft kommer. Things are going to be changed. Så kommer saker att förändras. Halleluja. Halleluja. The Holy Spirit is here right now. Den helige ande är här just nu. He is with you and within you. Han är med dig och inom dig. He is the Holy God. Han är Gud, den helige. He is the source of the wisdom, knowledge, understanding, power, everything. Han är källan till visdom och kunskap och kraft och allting. And when you work together with the Holy Spirit. Och när du arbetar tillsammans med den helige ande. He supplies all of your need. Så ger han dig allt vad du behöver. Your preaching will be changed. Och din predikan kommer att förvandlas. Your counseling will be changed. Din själavård kommer att bli förändrad. Your walk of Christian life will be changed. Och din kristna vandring kommer att förvandlas. So I worship the Holy Spirit. Så jag tillber en helig ande där. I thank him. Jag tackar honom. Then after praying enough there. Och efter jag har bett nog then där. Then I move on the right side. Så går jag till högra sidan. There I see the altar of incense. Där ser jag rökelsealtaret. The priest burned incense to God 24 hours. Prästen bränner rökelse till Gud 24 timmar om dygnet. That incense is symbol of the praise of the Christian. Och den rökelsen är en symbol för de heligas böner. There I praise Heavenly Father. Så där prisar jag den helige Gud. As Almighty God. Den helige Fader, jag säger allsmäktige Gud. Du som är skapare av himmel och jord. You are so great and so wonderful. Du är så stor och underbar. Omnipotent, omniscient, allestädes närvarande, allvetande. I love you. Jag älskar dig. And I surrender my love to you. Och jag ger min kärlek till you dig. You are my sovereign God. Du är min suveräne you Gud. You have my past. Du har mitt you förflutna. Have my present. Du har mitt nuvarande. You have my future. Du har min framtid. And I trust in you. Och jag litar på dig. And I worship och jag tillber dig. Then I move on the right side. Och sen går jag från högra sidan. There's table of the showbread. Det finns skådebröden. The showbread is symbol of the word of God. Och skådebröden är en symbol för Guds so ord. I say, oh God, I thank you for the word of God. Så jag säger Gud, jag tackar dig för I ditt ord. I thank you the logos from the Genesis to the Revelation. Jag tackar dig för första Mosebok ända till Uppenbarelseboken. And I know God through reading the Bible. Och jag känner Gud genom att läsa Bibeln. But oh God, I give me a rema every day. Men Gud, jag ber att du ska ge mig ett rema varje dag. The logos and the rhema are the same source, but the working factor is entirely different. Logos och rhema kommer från samma källa, men effekten är helt olika. Logos is a written word of God. Logos är det skrivna ordet från Gud. But rhema is that God's Holy Spirit take the written word of God and speak to you. Men rhema är när den helige ande tar det skrivna ordet och talar you know, det till dig. Faith is coming. By hearing the word of God. Tron kommer av att höra Guds ord. Bible does not say faith is coming by reading. Bibeln the word säger of God. Inte att tron kommer av att läsa Guds by ord. By reading the Bible. Genom att läsa Bibeln. By reading the many theological book. Genom att läsa teologiska böcker. You may receive some faith. Så får du kanske lite tro. But real faith is always coming by hearing. Men verklig tro kommer alltid genom att höra. There's reason people should come to church to hear the message. Det är därför människor måste komma till kyrkan för att höra budskapet. In my church in Korea, i min församling i Korea, I always use cable television program to hear the preaching of some of my neighbor ministers. Jag använder alltid kabel-tv för att höra predikan från andra predikanter. When I hear, I receive faith. När jag hör så får jag tro. So
people should hear. Så människor måste höra. This is, I will read just. Och då säger han, jag läser Bibeln. I will read the sermon books. Jag läser predikoböcker. But you can get knowledge, but you can't get faith. Du kan få kunskap så, men inte tro. Faith is coming by hearing. Tron kommer av att höra. And the hearing by the word of God. Att höra Guds ord. That word is rhema. Det ordet är rhema. Rhema is the word of God for that person at that time. Rhema är Guds ord för den personen vid den tidpunkten. This word of God is given to everybody under heaven. Det här ordet har givits till alla under himlen. And this word of God is given throughout history. Och Guds ord har getts genom historien. But still, the Holy Spirit should give a specific word at the specific situation to the specific person. Men fortfarande behöver den helige ande ge ett specifikt ord till en specifik person i en specifik situation. Then that become rhema. Och då blir det ett rhema. Many sick people believing in divine healing give up the medication and die. Många sjuka människor tror på gudomligt helande och de tillber Gud, men de dör. Why? Varför? They say it's written in the word. De säger, det står i skriften. But still they should listen by the Holy Spirit, the Logos turned into rhema. Men de behöver lyssna på den helige ande och låta honom göra logos till ett rhema. When they would come and listen the preaching of the word of God. Och de behöver komma och lyssna till predikan av Guds ord. The Holy Spirit take that promise and put into their personal heart. Och då tar den helige ande löftet och placerar det in i deras hjärta. Then that person gain faith. Och då får den personen then tro. That person may give the medication. Och då kan de ge upp medicinen. So the rhema is very important. Så rhema är väldigt viktigt. One of my disciples went out and borrowed a lot of money from bank and built a big church and he bankrupted. En av mina lärjungar gick ut och köpte en stor kyrka för mycket pengar och gick i konkurs. He came to me and he was crying. Han kom till mig och han grät. He said, "You are God, is different God than my God." Han sa, din Gud är annorlunda än min Gud. You went out without having any money by faith and you built this big church. Du började utan pengar i tro, du byggde den här stora kyrkan. And God supported you. Och Gud stödde dig. But I did same thing. Men jag gjorde samma sak. God will never support me. Men Gud har inte stött mig. I become bankrupted. Jag har gått i konkurs. I said, och jag sa, min son, the difference is that I heard from the Lord. Skillnaden är att jag hörde från Gud. But you read about what? Men du läste ordet. You read all the promise in the scripture. Du läste alla löften i Bibeln. But you have never heard from the Lord. Men du har aldrig hört från Herren. You went by logos. Du gick på logos. But I went by rhema. Men jag gick på ett rhema. God told me to go out and build a church retreat with 10,000 people. Gud sa till mig att jag skulle bygga en kyrka för 10,000 personer. So I could believe. Personer, så jag kunde tro. You had head faith. Du hade huvudtro. But I had a belly faith. Jag hade magtro. That's the difference. Det är skillnaden. When you listen from the Lord. När du lyssnar på Herren. You will have belly faith. Så har du tro i magen. But if you don't listen to the men Lord, om du inte lyssnar till you will have head faith. Herren, så har du huvudtro. The Lord of doubt. Och mycket tvivel. So I say, oh God, give me more rhema every day. Så jag säger, Gud, ge mig mer rhema varje dag. On Saturday I go to the prayer mountain. På lördag så går jag till böneberget. And I stay there and I really pray. Och är där och jag ber verkligen. I say, oh God, let me speak rhema Sunday to the people. Och jag säger, låt mig tala rhema på söndag till folket. They are coming to church with great need. De kommer med stora behov till kyrkan. And if I only supplied knowledge. Och om jag bara ger kunskap. They wouldn't be helped. Så blir de inte hjälpta. I should supply the faith. Jag måste ge dem tro. Faith is coming by the rhema. Och tron kommer genom rhema. God, let me speak rhema to the people. Gud, låt mig tala rhema till folket. Let them hear my sermon. Låt dem höra min predikan. Let them be imparted the faith. Och låt dem ge tro till dem. Let them have faith. Låt dem ha tro. Let them have the miracle. Låt dem få mirakler. So I'm praying desperately to receive rhema. Så jag ber desperat efter att få rhema. When I don't receive rhema. När jag inte får rhema. I don't preach this Sunday. Så predikar jag inte den söndagen. I ask my associate, you go and preach. Jag ber någon av mina andra pastorer, du får predika. I haven't heard from the Lord. Jag har inte hört från Herren. I read about this jag har läst här i boken. But I haven't heard. Men jag har inte hört. So I have nothing to speak to så jag har inget att tala till dem. They come with great need. För de kommer med stora behov. They need supply of faith. De behöver tro. But I would only give them the knowledge. Men jag kan bara ge dem kunskap. I'll do a great harm to them. Och jag kommer att skada dem mycket. So I'd rather not preach. Så det är bäst att jag inte predikar. Once my wife had a terrible sickness on her foot. En gång så fick min fru en förskräcklig sjukdom i foten.
So I read the scripture promise and I prayed for her. Så jag läste ett löfte i skriften och jag bad för henne. But nothing happened. Men ingenting hände. And so I was angry. Och jag var arg. You don't believe. Du tror inte. You don't treat me as a pastor, but you treat me as your husband. Du behandlar mig inte som din pastor utan som din man. Others respect me, so they believe. Andra respekterar mig så de tror. But you are only taking me as your husband. You don't believe. Men du ser mig bara som din man, så du tror inte. But she said. Men hon sa. You should supply faith to me. Du ska ge tro till mig. You only read scripture. Du läste bara ett bibelord. Those scripture I memorize, I know. De där bibelorden har jag memorerat, jag but vet. Still I don't have faith. Men jag har inte tro. I am full of doubt. Jag är full av tvivel. So I said I can't heal you, go to doctor. Så jag sa jag kan inte bota dig, gå till läkaren. So she went to the doctors. Så hon gick till doktorn. And doctor tried to cure her. Och läkaren försökte bota henne. But her sickness was becoming worse. Men hennes sjukdom blev värre. So now every evening she says, treat my feet here, apply the medicine here. Så varje kväll så sa hon till mig att smörja hennes fötter. So I kneeled down and I was pushing the medicine out of the tube and smear on her toe. Så varje kväll så knäböjde jag och klämde ur tuben med salvan och smetade på hennes fötter. Look at me. Och jag sa Gud se på mig. Pitiful I am. Se vilket tillstånd jag är i. People all call me a healer. Människor kallar mig but för en helare. I hear the applied all medicine. Och här håller jag på att smeta salva på min frus tår. And that was terrible destruction of my self-image. Och det var en förskräcklig förgörelse av min självbild. Then I went down to southern part of Korea. Så åkte jag till södra Korea. I was having a big campaign. Jag hade en stor kampanj. And many people got saved and so many people got healed. Många människor blev frälsta och väldigt många blev helade. And when I looked back, och när jag tittade, my wife was sitting on platform. Bakom mig så satt min fru på plattformen. I said, my word has nothing to do with you. Och jag sa, mitt ord har ingenting med dig att göra. So I was not paying attention to her. Så jag brydde mig inte om henne. I was encouraging people. Jag uppmuntrade folket. And I was supplying the rhema. Och jag gav dem rhema. After service, we were coming back to hotel. Efter mötet kom vi tillbaka till hotellet. I was unhappy in my heart. Och jag var olycklig i mitt hjärta. I was criticizing my wife. Jag kritiserade min fru. You are not believing. Du tror inte. You are not treating me as a holy man of God. Du behandlar mig inte som en helig gudsman. You only treat me as a physical husband. Du ser mig bara som din fysiska man. Then we were ready to sleep. Och sen la vi oss att sova. And I was ready to apply the medicine on her feet. Jag gjorde mig beredd att smeta in hennes fötter med salva. But she took all the medicine. Men hon tog and she would push it to the trash dump. Och hon kastade i sopkorgen. And I thought that she was very angry. Och jag tänkte först att hon var väldigt arg. When you become in my age, när du kommer i min ålder, men should be very careful how to treat a wife. Så blir man försiktig hur man behandlar sin fru. When my wife get mad, you are in a dog's house. För när min fru blir arg, då är du illa ute. So to live together with my wife, I should have a dynamic tension every day. Dynamic tension? Yeah, I should pay attention to my wife. Jag måste ge henne mycket uppmärksamhet. So I was frightened. Så jag blev rädd. And she said, what did I do to her? Vad har jag gjort mot henne? Why should she so angry and take out all the medicine and put into trash dump? Som blev så arg som tog all medicin och kastade i soptunnan. I said, honey. Så jag sa, älskling. Did I do anything to hurt you? Har jag gjort någonting för att såra dig? She said, no. Och sa nej. Then why do you give up all those medicine? Varför kastar du bort all medicin? She said, I don't need the medicine anymore. Och sa, jag behöver inte medicinen längre. How come? Varför då? She said, I believe. Och sa, jag tror. What? Va? Sis, I was listening to you this evening. Så jag lyssnade på dig i kväll. Suddenly the faith came into my heart. Plötsligt kom tron in i mitt hjärta. And I don't need. Och jag behöver inte medicinen. This medicine. Den här medicinen. So when I look at her feet. Så jag tittar på hennes fötter. Ugly with sore. Fula och fulla med sår. I said, your feet is not healed. Jag sa, men dina fötter är inte botade. Sis, don't look at my feet. Titta inte på mina fötter, så. Look into my heart. Titta in i mitt hjärta. I'm healed. Jag är helad. So in middle of night I become so curious. Så mitt i natten blev jag så nyfiken. I got up.
I pulled up the quilt. Så jag drog upp täcket. And when I look at her feet. Och tittade på hennes fötter. She was completely healed. Hon var fullständigt botad. Praise the Lord. Prisad vare Herren. So more than 6 months I was supplying logos to her. Så under 6 månader gav vi henne logos. She could not receive faith. Hon kunde inte ta emot tro. She memorized all the healing scripture. Hon memorerade alla helande ord. But still she was saving full of the doubt. Men hon hade fortfarande tvivel. But in that evangelistic campaign. Men på den evangelisationskampanjen. When the Holy Spirit came. När den helige ande kom. And brought the logos into the rhema to her heart. Och gjorde logos till ett rhema i hennes hjärta. She believed. Då trodde hon. And she was healed. Och då blev hon botad. So rhema is very important. Så rhema är väldigt viktigt. Many Christians come to me and says, I believed, but nothing happened. Många kristna kommer till mig och säger, jag trodde, men ingenting har hänt. But I said, yes, you believed by your head. Och jag säger, ja, du har trott i huvudet. But you must believe through your belly. Men du måste tro djupt ner i magen. When you received word from the Lord. Så att du tar emot ett ord från Herren. Faith begin to bubble up from the pit of your stomach. Då börjar tron bubbla upp ur ditt inre. So I say, confess your sin and wait upon the Lord. Så jag sa, bekänn din synd och vänta på Herren. And wait upon the Lord. Vänta på Herren. When the time comes. Och när tiden kommer. Suddenly. The word become rhema to you. Så blir plötsligt ordet till rhema för dig. And the best place to receive rhema is church. Och den bästa platsen att ta emot ett rhema when är you kyrkan. Come and listen to the voice of the Lord through the preacher. När du kommer och lyssnar till Herrens ord genom predikantens röst. So the word of God would come like a fire into your soul. Så kommer plötsligt Guds ord som en eld in i din själ. And you will hear the voice of God. Och du vill höra Guds personally. Röst. Personligen, och det kommer att ge tro i ditt hjärta. And when you go by rhema, och då går du på ett rhema. You never fail. Och då misslyckas du inte. You know, we are operating a daily newspaper. Vi har en dagstidning. And we are receiving news around the world. Och vi tar emot nyheter and från hela världen. And one day I received a very interesting news. Och en gång fick vi väldigt intressanta nyheter. One part of country in Africa. I ett land i Afrika. About 10 minutes get together, they had a prayer meeting. De hade ett bönemöte där. And then suddenly one minister said, "Why? Peter walked on the water. Why shouldn't we walk on the water?" Och det var 10 tjänare som träffades tillsammans i bönemöte och en av dem sa, "Petrus gick på vattnet. Varför kan inte vi göra det?" Let's take the boat and row into the river. Låt oss ta en båt och ut på floden. And by faith, let's walk out. Och genom tro, låt oss gå ut. So 10 of them walked out. Så 10 predikanter all of them were drowned. Och alla drunknade. That was news. Och det var nyheter. And so that news was brought on my table. Så nyheten kom till oss. And my secretary was shaking head. Och min sekreterare skakade på huvudet. Oh, poor pastors. Och stackars pastor, stackars pastorer. They really believed. De trodde verkligen. Faith without action is dead. Och tro utan handling är död. And she said, they exercised their faith. Och så de handlade på sin tro. God is merciless. Gud har ingen barmhärtighet. Why would God hear their faith? Varför mötte inte Gud deras tro? I look at her. Och jag tittar på henne. You have great misunderstanding. Du har missförstått det hela. You have been my secretary for such a long time. Du har varit min sekreterare så länge. But still you are not listening to me. Och du har inte lyssnat på you mig. You are not my disciple. Du är inte min lärjunge. Just now I'm your disciple. Är inte jag din lärjunge? No. Nej. These 10 men walked out by logos. De här 10 männen, de klev ut på ett logos. But Peter walked out by the rhema. Men Petrus, han gick ut på ett rhema. Jesus said to Peter. Jesus sa till Petrus, kom. But Jesus never said to his 10 pastor, come. Men Jesus sa aldrig till de här 10 pastorerna, they only read the story. De läste bara berättelsen. They had head knowledge. De hade huvudkunskap. They did not have belly faith. De hade inte magtro. But Peter had a belly faith. Men Petrus hade tro i sitt inre. So God could not support their faith because that was not real faith. That was knowledge. Så Gud kunde inte möta deras tro därför att det var inte verklig tro. Det var huvudkunskap. Many Christians are making great mistake on this point. Många kristna gör misstag they på det här sättet. It's written in the Bible. De säger det är skrivet i Bibeln. Skrivet i Bibeln. But that word is given to everybody. Men det ordet är givet till alla under himlen. Even salvation. Till och med you can say that John 3:16 because it is written I am saved. Du kan inte säga att på grund av det som står i Johannes 3:16 är jag frälst.
By memorizing the scripture, genom att memorera det bibelordet, you will have the knowledge. Så får du kunskap. But when you sincerely confess your sin, men när du på allvar bekänner din synd, and accept Jesus, och du tar emot Jesus, then the Holy Spirit come and regenerate you. Då kommer den helige ande och du then blir född på nytt. Saved. Då blir du frälst. So when you come to church, så det, när du kommer till kyrkan och du hör budskapet, conviction comes, så kommer överbevisning. You believe the word, och du tror på through ordet, the Holy Spirit, genom den helige ande. That is rhema. Det är rhema. Not the logos. Inte logos. So rhema is very important. Så rhema är väldigt viktigt. And the Holy Spirit use logos and turn the logos into rhema and give to you. Den helige ande använder logos och gör logos till rhema och ger det till dig. So I always say, oh God, thank you for the logos. Så jag säger alltid, Gud, tack för logos. I receive all knowledge about you through the logos. Jag tar emot all kunskap om dig genom logos. But you should turn the logos into my personal word through the Holy Spirit. Jag ber att du ska göra logos till rema in i min personliga värld. That word shouldn't be only word to Peter, James, John, but this word should be directly to Cho. Det här ordet ska inte bara vara ett ord till Petrus, Jakob och Johannes, utan ett ord till Cho. So I say, oh God, give me the rema. Så jag säger, Gud, ge mig rema. After praying enough there, när jag har bett där, then I walk into the Holy of Holies. Så går jag in i det allra heligaste. The curtain is already torn. Ridån är redan riven åt sidan. Because the curtain is the symbol of the flesh of Jesus Christ. För att förhänget är en symbol av Jesu död. The body of Jesus was torn on the cross. Jesu kropp blev so sönderbruten på korset. The curtain between the Holy of and Holy, a holy place and the Holy of Holies has been torn since 2000 years. Så förlåten revs i tu för 2000 år sedan. And I walk into there. Och jag går in i den heligaste. Directly in the presence of God. Och jag går rakt in i Guds närvaro. And there I see. Och där ser jag the Ark of Testament. Arken. And that on the top of the Ark of the Testament is covered with gold. Gold plate. Och toppen på arken är täckt med guld. And I see two angel with a full length of the wing cover the place. Och jag ser två änglar som med hela sina vingar täcker över toppen av arken. I see the blood of Jesus Christ spread on the mercy seat. Och jag ser Jesu blod stängt på nådastolen. And I said, oh God. Och jag säger, Gud. This is the blood of New Testament. Det här är Nya Testamentets blod. Jesus fulfilled all the symbol of Old Testament. Jesus fullbordade allt det som symboliserades i Now, Gamla Testamentet. Now this is a New Testament of the blood of Jesus Christ. Det här är ett nytt testament, nytt förbund genom Jesu Kristi blod. Through this blood, Fader, genom det här blodet, my sin has been eternally cleansed. Har min synd blivit renad för evigt. And the righteousness of God has given to me eternally. Och Guds rättfärdighet har gett till mig för I evigt. Have eternal forgiveness. Jag har evig förlåtelse. I have eternal righteousness. Jag har evig rättfärdighet. And the devil is eternally disarmed through this blood. Och djävulen är för evigt avväpnad genom det här blodet. Devil has nothing to do with me. Det finns, han har inget att göra med And mig. Through this blood, och genom det här blodet, the law has been fulfilled. Har lagen blivit fullbordad. Law has no power to condemn lagen anymore. Har ingen kraft att fördöma längre. And through this blood, och genom det här blodet, human good deed is cancelled. Så är mänskliga goda gärningar annullerade. Good deed will not bring any qualification to us. Goda gärningar ger oss inga kvalifikationer. Through this blood, genom det här blodet, God's grace is manifested. Så har Guds nåd blivit manifesterad. Salvation is not our work, but the gift of God. Frälsning är inte vårt arbete utan Guds gåva. Since this is the grace of God, I have nothing to praise about myself ever. Eftersom det här är Guds nåd så har jag ingenting att lovprisa mig själv för. Through this blood, genom det här blodet, all is finished. Så är allt fullbordat. Through Jesus, genom Jesus, by faith, genom tro, I'm saved. Är jag frälst. Oh Jesus, oh Jesus, I'm saved by faith. Jag är frälst genom tro. Only på dig. Through faith. Bara genom tro. I can't add anything to your finished work. Jag kan inte lägga någonting till ditt fullbordade verk. And I cannot retract anything from your finished work. Och jag kan inte ta någonting bort ifrån ditt fullbordade verk. Your finished work is total
and absolute. Ditt fullbordade verk är komplett och totalt. And I worship you. Och jag tillber dig. I thank you. Jag tackar dig. And there since I am in the presence of God directly. Och jag är där i Guds närvaro direkt. I start to pray for all of my need. Och då börjar jag be för mina behov. I pray for my family. Jag ber för min familj. I pray for my church. Jag ber för min församling. I pray for mission. Jag ber för mission. And for many things. Och för många saker. And God start to supply the rhema. Och Gud börjar ge mig rhema. I feel the fullness of the Holy Spirit. Och jag känner den helige andes fullhet. And what a prayer time I have. Och vilken bönestund jag har. And when I pray according to tabernacle prayer. Och när jag ber enligt med tabernaklet. If I pray very fast, I can finish by 30 minutes. Om jag ber väldigt fort så kan jag göra det på 30 minuter. And I pray meditatively, I can finish my prayer by 1 hour. Men om jag håller på lite länge så kan jag avsluta inom en timme. Every morning, varje morgon, I pray the tabernacle prayer. Ber jag tabernakelbönen. Then I'll be full of the Holy Spirit. Och jag är full av den helige ande. I can maintain the presence of God. Och jag kan vara kvar i Guds närvaro. I feel completely equipped for the ministry. Och jag är fullt rustad för tjänst. So I go out to church. Så jag går ut i kyrkan. And I can help people. Och jag kan hjälpa människor. Cancer-stricken people come. Och människor kommer för demon att få hjälp. Possessed people come. Demonbesatta människor people kommer. People who have broken home come. Människor som har brustna hem kommer. I pray. Och jag ber. I feel the power flow out. Och jag känner kraften flöda ut. I counsel. Och jag är själavårdad. I feel the wisdom of God flow out. Och jag kan känna Guds visdom because flöda ut. Because I've had a wonderful prayer with God. Därför att jag har varit med bön med Gud i bön. Now I'm serving 705,000 people. Jag betjänar 750,000 människor. And I have 600 ministers under me working every day. Och jag har 600 pastorer som tjänar med mig under mig. And we have 600 missionaries working around the world. Och vi har 600 missionärer som arbetar runt världen. And we operate a daily newspaper. Och vi har vår dagstidning. And also sports news, daily sport newspaper. Och vi har också en sporttidning. And we have two universities to och run. Två universitet. And then Prayer Mountain. Och Böneberget. Works are piling up. Och så arbete hopar but sig. But since I have had a good prayer meeting with God. Men eftersom jag har haft ett bra bönemöte med Herren. Since I have the fullness of Holy Spirit. Och eftersom jag har den helige andes fullhet. With a tremendous peace in my soul. Och har enorm frid i min själ. I can meet all the challenge. Så kan jag möta alla utmaningar. But if something happens and if I don't pray the prayer. Men om någonting tabernacle. Om någonting händer och jag har inte bett tabernakelbönen. I am not equipped in my heart with the power of God. Så jag är inte utrustad i mitt hjärta med Guds then kraft. Then all of these problems come to me. Och då kommer alla de här problemen till mig. I have turbulence in my spirit. Och jag har turbulens i min ande. And I easily get angry. Och jag blir lätt arg. And I rebuke. Och jag I shout. Jag förebrår och I jag give skriker. Up the paper. Och jag ger ut papper. Then I find out that I don't have the power of God in me to meet the challenge. Och jag inser att jag har inte Guds kraft i mig för att möta utmaningarna. So to have a good prayer is very important in your life. Så att ha en bra bön är väldigt viktigt i ditt liv. You should renew your fellowship with God every day. Du måste förnya din gemenskap med Gud varje dag. You should have the fullness of the Holy Spirit in your soul. Så att du har den fullheten av den helige ande i din själ. Then you can meet the challenge of life. Då kan du möta livets utmaningar. Very calmly, successfully and victoriously. Väldigt lugnt och framgångsrikt och segerrikt. Many people see the need of the prayer. Många människor ser behovet av bön. But they do not know how to pray effectively. Men de vet inte hur de ska be effektivt. Many people pray 5 minutes or 10 minutes and they give up. Många ber 5 minuter, 10 minuter och sen ger de upp. Every year when we have a CGI conference in South Korea. Varje år så har vi en church growth, en kyrkotillväxt, framtillväxt konferens i Korea. The last day I take them to the prayer mountain. Och jag tar dem till Böneberget. About 3,000 ministers around the world are coming. Ungefär 3,000 predikanter från hela världen kommer. And I will say to them. Och jag säger till dem. Now we should pray for more than 1 hour. Nu ska vi be i en timme. I'm going to close the door. Jag kommer att stänga dörren. Without praying for 1 hour, you can't walk out of the door. Om du inte ber i en timme så kommer du inte ut now, härifrån. Now let's pray. Så låt oss be. So all the ministers start to pray. Så alla predikanterna börjar be. But after about 10 minutes. Men efter ungefär 10 minuter. Many people lie flat down on the back. Så det är många som ligger platt på ryggen. They only say hallelujah. Och de bara säger hallelujah, hallelujah. I say pray. Jag säger be. But they don't know how to pray. Men de vet inte hur de ska be. Hallelujah, de bara säger hallelujah, hallelujah. There's a trouble. De är trötta.
They are well educated ministers. Och de är välutbildade predikanter. But they don't know how to pray. Men de vet inte hur man ber. After 10 minutes they are at loss as to what to do. Och efter 10 minuter vet de inte vad de ska göra. But when you know the tabernacle prayer. Men när du kan tabernakelbönen. You can pray 30 minutes or 1 hour. Så kan du be 30 minuter eller en timme. God has shown me many forms of prayer. Och Gud har visat mig många former av bön. Tomorrow, if God permit me, I want to pray the Lord's prayer. Imorgon, om Herren tillåter mig. Know how to pray all night. Och du bör veta hur man ber hela natten. Many churches they say we are having all night prayer meeting. Många församlingar säger att vi har bönenätter. But they have little prayer and a lot of the singing. Men de har lite bön och mycket sång. They don't really all night pray. De ber egentligen inte hela natten. Because they don't know how to pray. För de vet inte hur man ber. Prayer is like a jogging. Att be är som att jogga. You have 30 minutes jogging course. Du har 30 minuters joggingbana. 1 hour jogging course. Du har en bana som tar 10 som you tar marathon en timme. Course. Och så har du maratonbana. So when you pray. Så när du ber. You should have the prayer jogging course of 30 minutes, 1 hour, or 2 hour, or marathon course. Ska du jogga i bön i 30 minuter, en timme eller maratonlopp? Then you will be fully equipped how to pray. Och då kommer du att vara full utrustad och att kunna be. Tomorrow I will tell you how to pray more than 1 hour. Imorgon ska jag berätta hur man ber mer än en timme. And when you come to Korea, och när du kommer till Korea, I'll teach you how to pray the prayer of marathon. Så ska jag lära dig att be maratonbön. God bless you. Thank Gud you välsigne. Tack så väldigt mycket. Thank you.